Ja, men kära lilla Hulda, jag är alldeles oskyldig till det här. Nej, men herr Bom! Det hade jag aldrig trott om er, herr Bom. Fru Pettersson ska inte prata dumheter. Det är inget vanligt barn. Det är ett auktionsbarn. Ja. Jag har städat och lagat mat och diskat åt herr Bom. Men jag har absolut inte tid att sköta något spädbarn. Det behövs inte heller. Det är bara för en enda natt. Det tror jag så mycket jag vill. Fru Söderberg, se fru Söderberg en likhet mellan den här apparaten och fru Söderberg. Godnatt! Godnatt, godnatt. Sov gott. Mes amis, je désire vous une bonne nuit. Des rêves très agréables, monsieur. Yes, mes jours. Thank you.
springer så fort för att hinna till mig i tid. Ja. Ja. Det gläder mig ofantligt. Ja, jag är ledig ikväll. Om herr Bohm vill följa mig upp i min våning så ska jag laga någonting riktigt, riktigt gott. Vad skulle herr Bohm helst vilja ha? En napp. En vad då för något? En napp. Vet fru Pettersson inte vad en napp är för någonting? Har fru Pettersson aldrig varit barn? Jag undanber mig alla indiskreta frågor. Varsågod. Är det sista skriket? Jag känner inte herr Bohms smak i fråga om nappar. Mm-hmm. Tycks vara lagom. Var vänlig och skicka räkningen. Jag har bråttom. Tack, adjö. Jag undrar vad som ligger bakom den där nappen, ja. Kraft! Nähe! Vad säger fru Pettersson? En napp! Det ska vi genast undersöka. Ja. Nu ska pappa sjunga en liten godnattvisa för dig så du kan somna. Rock the rockin' pie, песня звеняще, и надеялись будет то. Да надейтесь то, что им звонкий раз, деньги вон от них от иду. Det finns inga papper och det vittnar om dåliga umgängesvanor och lägga sin näsa i främmande barn. Ja. Och hör sen.